Jag kan inte göra det. Åh, här ser ni Bolti. Han med mig. Nej, hon kan inte. Ja, mira. Hej! Acha. Ye didan kan jure me. Oi! Pat misi na kare. Jag brukar med vattenpranen. Mamma är uppe nittje där. Mamma är uppe nittje där. Mamma är uppe nittje där. Utar jäga. Uske medat karo. Bäck ke dono band bhai utro. Jag är uppe nittje där.